4, 5, 6, 7, 8, 9. Hälen, innehöft, hela, vrid, höft, hel, börjar, 3, tillbaka, 3. Använd 8, 9, 10, 11, 12 och 4. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12 och vänster. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Eller sparka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och vänster. Kan jag köra knä? 7, 8, 9 och follow. 1, 2, 5. Eller shabon upp. 5, 2, 9, 10 och förstås knä. Rakt upp. 7, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4. Längs låret 30 gånger. Börja. 1, 2, 7, 8, 9 och 30. Nästa övning är 5, 6, 7, 28, 9 och 30. Bra. Kort. Upp. 8, 9, 3, 4, 5, 6, tillbaks, 4, upp, sträck, tillbaks, 5, upp, sträck, tillbaks, ner, 4, sträck, tillbaks, ner, 5, sträck, tillbaks. Få en gubbe. Här är vad ni gör, ni kniper och så hela tiden knip ihop, träna ljuskarna. Knip ihop, upp med skuldrarna. Först kommer vi att slå 200, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 magen. På gubbesäck. Sen kör vi 200 palm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 till 200 gubbesäck. Sen kan man köra 1, 2, 3, 4. Man kan köra, och då kör vi 50. Och sen brukar vi köra 50 sneda. 1, 2, 3, 4, 50, 50. Vi börjar bara lite lugnt idag. Och kanske 20, 28, 29, 30, 35, 36, 38, 39, 40, 42. Spikes eller finger jabs. Fingrar. Speciellt på gubben som är mjuk. Kan ni köra fingrar. På säcken som är tung. Pam. Det är bra, då kör vi. 200 till. Fingrar. Eller pam. Då kör vi. Och börja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 6, 7, 8, 9, 10. Höger, vänster. Hopp. 1, 2, ser ut så här. 2 hook kicks. 1, 2. Ändra främre benet med 1, 2. Så här. Ja, byt så här. Främre benet. 1, 2. Eller bara höger bakben. Så här. 1, 2. Det är bara aerobics. 1, 2. 3. 1, 2. 4. 1, 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. 1, 2 och 1, 2, 3, 4. 5. 1, 2, 3, 4. 4. In i mitten. Här. Runt. Tar vi första, att vi går fingertopp, vi går halvvägs ner. Halvvägs vi oss fram. Nu dyker vi fram. Och kommer upp. Ner axlarna bak. Och kommer här. Vi ser här. Här går händerna ner. Fixera blicken här och vrida ut så hela sidan här
Glids ut. Rest of biceps och kommer över. Handflatorna fram. Stor cirkel. Hög. Och så sätter höger hand. Håller i. Lyfter. Och blickar ut. Och drar bak. Över händerna till öronen. Och går upp i brygga. Så högt det går. Och tårna i golvet bak. Och rulla fram. Vänster och böj. Härifrån. Så. Fötterna nu lägga huvudet på den linjen så. Så går vi helt tå, helt. Så pressar vi ner i oss själva. Kraften ska Torbjörn och jag nu tokköra i några timmar till. Och på den här kraften ska Torbjörn och jag nu tokköra i några timmar till.